Joakim, imorgon drar säsongen igång på riktigt. Hur du är din första säsong med utvecklingslaget här nu. Hur har den första tiden varit? Den har varit inspirerande och rolig. Vi har lyckats samla en väldigt bra grupp spelare som verkligen har tagit till sig det vi försöker göra här. Så försäsongen har varit väldigt bra. Så därför känns det väldigt spännande att komma igång nu. Det känns som att, eller jag vet ju att det är många nya spelare i truppen. Hur lätt eller svårt har det varit att få ihop gruppen under första säsongen? Det har varit lätt. Dels för att, eller framförallt för att spelarna har ju varit väldigt, vad ska man säga, öppna och villiga att både lära sig den typen av fotboll vi vill spela, men också lära känna varandra. Så det känns som att gruppen har vuxit också allt eftersom under försäsongen. Ni har gjort en väldigt bra försäsong om man ser till resultaten. Hur skulle du vilja summera försäsongen? Det har varit en progression hela tiden i det vi har gjort. Och det är väldigt kul för spelarnas skull att vi får resultaten med. För ofta kan det vara att man gör bra prestationer men sen kanske man inte får resultaten man förtjänar. Och nu har vi ju fått resultaten och lite, vad ska man säga, belöningen på vårt hårda jobb under försäsongen, så det känns jättebra. Jag tänker från din sida som tränare, du går in med en inställning, du målar upp bilder, har du blivit som du har velat under försäsongen? Ja, men det tycker jag absolut. Vi har tagit de stegen i utvecklingen som är förväntade och kanske till och med överträffat i vissa delar. Härligt. Vad är ni för mål i år då? Målsättningen är ju att vi ska bibehålla matchmiljön i division 1, så det blir ju minst komma topp 5. Men sen får vi se vart det hela landar helt enkelt. Vi kommer ju gå in för att vinna varje match, men sen får vi se helt enkelt. Jag tänker att du ska ta oss igenom seriesystemet. För visst är det lite speciellt i år då? Ja, precis. Det är ju 12 lag i division 1. Plats 7-12 åker ner till division 2 och plats 6 får kvala sig kvar mot andra sexar i division 1 då. Och blir det 2-5 ligger ju kvar i division 1 även nästa år. Och ettorna får ju kvala om att gå upp till elitettan. Så det är en lite större kravställning på alla lag i år än vad det var tidigare i division 1. Märks du av någonting liksom, i truppen och sådär? Inte i truppen, men på motståndare och det så känns det som att alla är införstådda med den här verkligheten. Att det kommer bli ett väldigt tufft år. Och det är där jag gillar vår spelargrupp. Att vi jobbar på varje träning oavsett vad ska man säga, kraven som är på oss. Att vi har jobbat på ändå. Härligt. Vad vet vi om de övriga lagen i serien? Jag har hyfsat bra koll på de flesta lagen. Det är väl några lag ute i Småland som inte har stenkoll på just nu då. Men Huskvarna har ju väl värvat, vad ska man säga, lite allsvensk meriterande spelare. Och GDFF är ju också väldigt starka. Örby som kom tvåa är också starka. Men sen, ja, en hyfsat jämn. Jag tror det kommer bli väldigt spännande år i division 1 Mellestad då. Härligt. Och imorgon väntar som sagt första seriematchen. Jönköping Södra kommer till Gotia Park. Vad vet vi om Jönköping Södra? Jag vet ganska mycket om dem faktiskt. Har kunnat vara på plats och scout och även kunnat kolla på dem på lite videoklipp. Så vi är väl förberedda vad som kommer komma. Vad har ni pratat om inför seriepremiären här? Vi har pratat om att vara ödmjuka och fortsätta jobba på våra sätt och få ut våra spelsätt, för lyckas vi göra sådana prestationer som under försäsongen så kommer ju även seriespelet troligtvis gå ganska bra. Så vi har tryckt mycket på det och även jobbat på några nycklar som kan bli viktiga i den här matchen. Härligt. Avslutningsvis då, vad är känslan överlag inför säsongen ännu? Väldigt, väldigt god. Härligt. Tack så mycket och lycka till imorgon. Tack själv.